Vakna, du är sent till jobbet. Vakna. Nej, jag är sent till jobbet. Vad ska jag på mig? Jag får trulla. Abrakadabra, simsalabim. Yeah. Kolla vad snyggt. Yeah. Nu behöver jag pixel. Abrakadabra, simsalabim. Yeah. Nu ska jag ha jacka. Abrakadabra, simsalabim. Vart tog du vägen? Hon trött bort sig själv. Abra, kadabra, sim, sala, bim. Nu sticker jag till jobbet. Hej då.